Alexander Blomqvist stöter högt. Rogic vinner boll och det är Shabani som spelar in och vidare till Adam Hellborg. Sirius som vill ha mycket boll, de vill styra och ställa i matcherna. Fin boll ut till Shabani som har Lundström emot sig, får hjälp av Rogic. Rogic, jag trodde han skulle komma med ett inlägg, det kommer där istället. Och det är mål direkt, 59 sekunder tog det för Sirius att ta ledningen i den här matchen. Lasso som är ensam mittback, jag vet inte riktigt hur. Rasmus Lindqvist har gått in som mittback också i en lite justerad GIF-uppställning. Där är Pajapicka med och vänder och vrider och vi har 0-2. Och visst är det Arnor Bjarnason som skickar in den i matchminut 18. Shabani tar fart. Han hade väldigt mycket boll från början. Nu är han tillbaka i spel. Spelar Hellborg. Och vidare tillbaka till Dagrasa. Och här kommer 3-0 efter 20 minuter. Som klev tillbaka och tog defensivt ansvar vid hörnan. Bjarnason mot Lindqvist. In till Uddfalk Lund, spelas undan av Stenshagen, skott i mål av Adam Wickman. Vi har i matchminut 87 har vi 1-4.